Mina damer och herrar, Konserthuset presenterar ikväll Jonas Gardells pjäs Mormor gråter. Pappan: så ja, det blev ju inte så tokigt. Pubertetssonen: den är snöd. Pappan: inte då, granar ser ut så där. Pubertetssonen: den är ändå snöd. Mamma: så, bråka inte nu. Fia: jag vill hänga glittret. Yngve: nej, jag ska hänga glittret. Fia: mamma, säg åt Yngve. Mamma: Yngve, bråka inte nu. Pappa: nu slutar ni skrika båda två, annars får ingen av er hänga glittret. Yngve och Fia: gubbjävel. Pappa: det avgör saken. Det blir inget glitter alls i år. Mamman: men Carl, gör dem inte ledsna nu. Pappan: de ska lära sig att inte gnälla. Pubertetssonen: nu blir den faktiskt ännu snedare. Pappan: det är den inte alls. Pubertetssonen: den är jättesned. Pappan: det är den inte alls, det är du som är puberteten. Pubertetssonen: jag lovar att den kommer att välta. Pappa: nu tiger du, nu vill jag inte höra ett ord till från dig. Fia: mamma, mamma, mormor gråter. Pappa: nonsens, det rinner bara från hennes ögon lite, det gör det på gamla människor. Mamma: ja, jag måste gå ut i köket och grillera skinkan. Pubertetssonen: när ska vi äta? Mamman: jag vet inte, du får titta i Röster och Radio, TV. I köket, lite senare. Mamman: nu är maten färdig, nu äter vi. Ingen kommer, utom mormor. Mormor in på rullator. Jag ser det här nu! Mamma: nu ska det väl bli gott med lite skinka. Nu är maten färdig, nu äter vi. Yngve: mamma, mamma, du får hålla käften. Kalle Anka börjar nu. Mamma: men all maten. Yngve: vi får äta sen, begriper du väl. Förresten gråter mormor. Mamma: inte då, hon har bara fått rök från stearinljusen i ögonen. I vardagsrummet, TV-världen. Och nu ska Kalle Anka och hans vänner önska alla en riktigt god jul. Pappan: är inte bilden lite blaskig? Går fram till TV:n och börjar skruva på inställningarna. Yngve och Fia: sluta nu, det är bra. Pappa: trams, jag ska bara. Bilden försvinner helt. Yngve, Fia och pubertetssonen: pappa! Pappan: ja, ja, ja. Fortsätter att vrida, får på nytt in en bild. Yngve, Fia och pubertetssonen: sluta nu, det är bra. Pappan: är inte färgerna lite suddiga? Yngve, Fia och pubertetssonen: vi hatar dig. Tomten: säg mamma. Dockan: mamma. Tomten: ho, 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 ho. Mormor in på rullator: jag ser det här nu! Yngve och Fia: mormor, du står i vägen för TV:n. Äsch, nu gråter hon igen. Pubertetssonen: granen är ännu snedare nu. Pappan: fnys heller. Mowgli: äta myror. Baloo: killar dödsskönt i kistan. Mamma: nej, om jag skulle gå ut och se till maten. Pubertetssonen: jag lovar att den kommer att välta. Julgransfoten är för klön. Pappa: nu tiger du, hör du det? Granen välter. Pappan: helvete också. Kolibrierna: sum, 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 sum. Pubertetssonen: vad var det jag sa? Pappa: du sa ingenting, hjälp till här istället. Tar tag i granen. Yngve och Fia: pappa, du väger för bilden, kan vi inte göra det där sen? Pappan: granen har ju för helvete fallit på mormor.
Fia, ja, nu kommer i alla fall Ferdinand. Pappan, alltså i så fall släpper granen. Mormor, uff. Ferdinand, jag trivs bättre här där jag kan lukta på blommorna. Yngve, pappa, pappa, mormor gråter. Pappa, jag vad i helvete skulle du göra om du fått en gran över dig? Mormor, uff. Pappa, och en halmängel i munnen. Mamman in från köket. Jag tänkte bara säga att nu var potatismoset kallnat. Nu får ni äta kall potatismos. Det var allt vad jag hade att säga. Spiken, och han är så lycklig. Senare i köket, den sista scenen. Mamman. Jaha, nu pastor äta. Ni har sett allesammans nu när maten blivit riktigt kall. Hoppas ni är nöjda nu allesammans nu när ni gjort mig så ledsen. Ja, här har jag stått i timmar i köket. Här har jag varit vaken hela natten. För att allt ska bli så bra, så bra, så bra. Men hugg för er bara. Tänk inte på mig, säg inte tack. Varför skulle ni säga tack? En sån tanke, vem har någonsin tackat mig? Rör som er far, se så girigt att ha färs av skinkan. Allt jag kan tänka på är att denna skinka en gång satt på en lycklig gris. Allt jag kan tänka på är att denna gris en gång satt, skinka satt menar jag, på en lyckligt hoppande och skuttande liten gris. Allt jag kan tänka på är att denna skinka en gång satt på en lyckligt hoppande och skuttande liten gris som bekymmerslös bökad och grymtad i jorden. Allt jag kan tänka på är att denna gris en gång hade en mor som bar honom i sitt sköte. Allt jag kan tänka på. För allt drömde inte denna grismor om. För allt hoppades hon inte. För allt utstod hon inte. Fia, jag vill inte ha någon skinka. Jag vill inte ha någon skinka. Jag vill inte ha någon skinka. Jag vill bara ha grönsaker. Mamma, jaså, nu duger inte maten längre. Det var ju snyggt. Så snällt av Fio spottar sin mor i ansikt på själva julafton. Pappa, nu äter vi, nu låter vi maten tysta mun. Pubertetssonen, vem tuggar åt mormor? Pappan, säg inte att kärringen glömt löständerna igen. Yngre, jag gör det inte, det är Fias tur. Fia, vad sluta, det är inte alls. Mamma, så bråka inte nu. Jag tror att vi ska ha lite knäckebröd någonstans så vi skulle kunna blöta upp. Mormor in på relata. Jag ser det här! Pappan spottar ut skinkan. Tvi! Den här skinkan är ju halvrå! Mamma, ja, det var inte min idé att göra den i mikrovågsugnen. Pappa, jaså? Vems idé var det då? Min kanske? Yngve, Fia, mamman och pubertetssonen. Ja! Pappan till mamman. Alltså det här är så typiskt jävla dig. Vända hela familjen emot mig. Mamman, hörde du? Om det här hade varit en pjäs av Strindberg hade inte tvångströjan varit långt borta vid det här laget för din del. Pappan, det är möjligt. Nu hade det här varit en pjäs av Norén. Hade du bara varit med som aska i en urna på spiselhyllan? Pubertetsåren, sluta nu båda två, så där kan man ju inte tänka. Jag menar, hade det här varit en pjäs av Gardell skulle jag ju ha varit fikus. Mamman och pappan, det här är en pjäs av Gardell. Pubertetssonen, shit! Mamma, pappa, Yngve och Fia, aha! Yngve, mamma, mamma, mormor gråter. Mamma, jag vem i helvete skulle inte vilja gråta med en sån i släkten. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.